Jag tycker det var helt fantastiskt. Jag har aldrig sett mountainbike innan, men det är jättekul verkligen att se. Banorna är fina, vädret är bra, god stämning. Nej, det är toppen. Det är ju årets höjdpunkt inom cyklingen, absolut. Det var bra förra året, men ännu bättre i år. Det har varit jättebra. Ja, tävlingarna, arrangemanget. Ja, se de tävlande liksom. Spännande. Fem stjärnor av fem möjliga.